är på väg. Jägare. Befäl, nu, nu ska jag ske. Ers majestät. Nu ska jag ske. Ja. Befäl? Befäl? Jägare. Hallå? Jägare. Befäl? Nåväl! Nu ska ske! Hallå? Ska ske? Jägare. Befäl? Snickare? Jägare? Hallå? Befäl? Jag är på väg. Befäl? Jag är på väg. Jägare? Ers majestät? Favör kungen! Ja! Favör kungen! Det ska ske! Favör kungen! Nåväl! Favör kungen! Anfall! Favör kungen! Nåväl! Anfall! Favör kungen! Anfall! För kungen! Redo! Anf, nåväl! Hallå, jägare! Befäl? Snickare! Jägare! Befäl? Det ska ske! Ja! Nu ska ske! Ska jag! Var ska jag sitta? Redo! Ers majestät, ska ske! Nåväl! Ja, ska ske! Ska ske! Anfall! Nåväl! Ja, skogshuggare! Jag är på väg. Snickare. Hallå. Snickare. Jägare. Befäl. Jägare. Jägare. Befäl. Befäl. Nu är jag!
Hallå? Befäl? Skogshuggare. Redo för eldgivning. Ska ske, ers majestät. Ja. Hallå? Ja, jägare. Befäl, jag är på jägare. Ja. Snickare. Skogshuggare. Var ska jag sitta? Ska ske. Redo för eldgivning. Redo. Ers majestät? Ja, var ska jag sitta? Redo! Redo! Ska ske! Nu ska ske! Hallå? Snickare. Skogshuggare. Ja. Jägare. Ja. Jägare. Hallå, jag är på väg. Befäl? Ja. Jägare, hallå, jägare. Befäl? Jägare. Ja. Snickare, skogshuggare. Mars! Hallå? Snickare. Jägare. Befäl? Ja! Jägare. Redo? Ers majestät? Redo? Ers befäl? Ska ske! Ja! Ers majestät? Hallå? Snickare. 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 Befäl? Snickare. Skogshuggare. Ja. Snickare. Skogshuggare. Hallå? Gruvarbetare. Redo? Ja. Befäl? Ja. Redo? Ja. Ja. Marsch! Ska ske! Ja. Ska ske! Ja. Ska ske! Redo? Ja. Marsch! Ska ske! Befäl? Befäl? Ska ske! Jägare? Ja. Jägare. Gruvarbetare. Ja. Skogshuggare. Ers majestät? Ja. Ska ske. Ja. Mask. Ja.
Mask, ja. Befäl? Ers majestät? Mars, ska ske! Befäl? Hallå? Gruvarbetare. Befäl? Ja, marsch! Skmarsch! Redo? Ja, ska mars, marsch! Befäl? Ja, här ska ske. Jag är på väg. Hallå. Befäl? Gruvarbetare. Ja. Ja, skogshuggare. Hallå. Befäl? Jag är på väg. Snickare. Befäl? Ska ske. Hallå? Hallå? Jägare. Befäl? Redo? Befäl? Snickare. Gruvarbetare. Ers majestät? Ja, marsch! Skmarsch! Ja! Gruvarbetare. Redo? Hallå? Befäl? Ja. Ska ske. Ja. Ska ske. Snickare. Befäl? Ska ske. Redo? Ja. Marsch! Ers majestät? Ja! Hallå? Snickare. Redo? Ja! Marsch! Ers majestät? Marsch! Ja! Sí. Redo. Befäl, ja, marsch. Käsky. Smajo. Mitä? Smajo. Selvä. Ai, kyllä. Befäl? Valmai, kyllä. Aion. Redo? Ja, marsch! Käsky! Ai, selvä! Esk, ja, marsch! Aion! Befäl? Ja, marsch! Käsky, kyl, selvä! Befäl? Skogshuggare! Gruvarbetare! Redo för strid! Hör själva! Käsky! Mitä? Käsky! Mitä? Ai, ajo! Käsky! Ai, selvä! Marsch! Valmi! Ai, kyllä! Befäl? Ai, kyllä! Ai, selvä! Hyt selvä! Eskmask, marsch! Valmiina! Mitä? Käsky! Ai, selvä! Mitä? Ai, selvä! Käsky! Ai, kyllä! Ers majestät?
Marsch! Ja, marsch! Befäl? Valmiina. Käsky. Mitä? Hyökkäykseen. Valmiina. Reedu. Perfust landet. Selvä. Ich weiß der Anfall. Selvä. Perfust Anfall. Hyökkäykään. Ich weiß der. Perfust landet. Fust landet. Valmiina. Käsky. Mitä? Se hyökkää. Valmi. Ja. Valmi. Redo. Befäl. Hallå. Ja. Befäl. Hallå. Snickare. Snickare. Befäl, nu ska ske. Käsky. Mitä? Käsky, selvä paikka. Valmiina. Käsky, hyökätkää. Selvä. Mitä? Selvä. Valmi. Selvä. Käsky. Hyökätkää. Valmiina. Se ja. Jag är på väg. Snickare. Valmiina. Mitä? Sen hyökkäykseen. Käsky. Valmiina. Mitä? Hyökkäykseen. Valmiina. Selvätkää. Befäl? Ska? Ja. Gruvarbetare. Hallå, lantbrukare. Hallå, lantbrukare. Mikas. Han hör kungen!
Käsky, kyllä, selvä. Mitä? Ai, selvä, kyllä, selvä. Käsky, ai, kyllä. Ai, kyllä, ai, aion. Ja! Over! Snickare. Snickare. Befäl. Ska ske. Snickare. Ja. Jag är på snickare. Gruvarbetare. Hallå. Gruvarbetare. Hallå. Gruvarbetare. Vick. Gud. Valmiis. Aion. Käsyn ai kyllä. Ai selvä. Ai kyllä. Ai kyllä. Ai aion. Aion. Ai gruvarbetare. Befäl. Gruvarbetare. Thank you.
And...